Ibland har man väldigt stor nytta av att kunna lösa saker med en ekvation när man kommer till problemlösning. Och jag ska visa ett exempel. Fårdala och Vändelsö är ju två stall som ligger ganska nära här. Och Fårdala har dubbelt så många hästar som Vändelsö. Tillsammans har de båda stallen 90 hästar. Hur många hästar har Vändelsö? Och för att lösa det här så skulle man kunna använda sig av en ekvation. Om vi tänker oss då att i Vändelsö, jag skriver bara ett V här, så finns det x antal hästar. Eftersom vi inte vet så kan vi kalla det för x. X antal hästar i Vändelsö. Fårdala hade ju dubbelt så många, så Fårdala kommer ju i så fall ha 2x hästar. Det här kan vi då göra en ekvation av, för att om vi lägger ihop de båda stallen så har vi ju x plus 2x. Det är alltså ett uttryck för antalet hästar i de båda stallen tillsammans. Nu vet vi ju sedan innan att det var 90 hästar, så då kan vi skriva det att det är ju lika med 90. Så här vet vi alltså att det är 90 stycken, men här har vi ett uttryck för hur många hästar det är. Och det måste ju vara ett lika med tecken emellan där då, för att det ska stämma. Den här kan vi skriva lite enklare. Istället för att skriva x plus 2x så kan vi ju skriva 3x. För det är ju det vi har här, 3 stycken x. 3x är lika med 90. Det där betyder ju egentligen 3 gånger x, men vi brukar inte sätta ut gångertecknet. Och nu gäller det bara att lista ut. 3 gånger x ska alltså bli 90. Vad är x då? 3 gånger någonting ska bli 90. Och då kan man säkert se att det måste ju vara 3 gånger 30. Alltså vet vi att x är 30. Och när vi nu vet det, då har vi ju svaret på frågan. Hur många hästar har Vändelsö? Jo, de har 30 stycken. För Vändelsö, det var ju x.